man får tänka på att det är en väldigt speciell situation. I och med att för många så hade de inte val att göra ett fysiskt besök. Det digitala blev det enda. Så jag undrar lite över hur stora de här siffrorna skulle vara i ett normalt läge. Om jag får vara lite ful så kan jag väl säga att jag håller med om jag tänker mer utifrån kompetenshöjande på museerna och att använda det digitala för förmedling. Där har det varit en boom. Men här har man fokuserat väldigt mycket på siffrorna, så därför säger jag nej. Jag skulle säga att den stora siffran i den här sammanräkningen är ju Wikipedia och Wikimedia-siffrorna. Det är de som utgör den stora andelen. Och om man tittar bakåt på de andra rapporterna så är den konstant. Och där har museerna sin stora potential, tror jag, att nå ut med sitt material. Därför att det är ju det man använder som uppslagsverk oaktat pandemi. Sen tror jag att Asmara har helt rätt i att det har varit kompetenshöjande både på museerna, att fler har vågat testa ett digitalt utbud, men det har ju också varit att vår publik har varit redo för att testa online-föreläsningar. Så därför tycker jag verkligen att man ska kalla det för en liksom digital boom, och jag hoppas att man fortsätter att erbjuda särskilt Stockholmsbaserade eller liksom storstadsbaserade museer, att man fortsätter med liksom digital kunskapsdelning för att nå fler som liksom inte har möjlighet till fysiskt besök för att man inte bor i en storstad. Ja, men det där sista tror jag är jätteviktigt, att båda parter, om man säger så, både ja, men skolor men också privatpersoner och sånt runt i landet har på ett helt annat sätt insett att man kan vara med på grejer som händer oftast i storstäderna som man tidigare bara tänkt att det där är långt borta. Och vi har sett att vi kan nå de delarna av landet och på så sätt liksom uppfylla demokratiskt uppdrag. Och så. Det är klart att det inte är 233 miljoner besökare av 10 miljoner svenskar. Det hade ju varit jättekonstigt. Utan det är ju någon slags liksom, träffar av sökmotorer och annat. Och ska man räkna in det så borde man ju räkna in alla som har sett en billboard eller en bussreklam eller en tidningsannons i besökarstatistiken i det fysiska, om man ska få någon slags jämförbarhet. Så att, och nästa steg, tänker jag, i liksom den, om man nu ska kalla det en digital boom, men liksom, tillämpning är ju att komma bortom de här försöken att få så höga siffror som möjligt, utan att börja fundera på vad är det vi åstadkommer digitalt på något mer kvalitativt sätt. Det är ganska olika typer av besök. Är det ens, kan man ens lägga samman de här besöken? Men jag vill bara slänga in där då att när man mäter fysiska besök, det är ju en del som går in på museer bara för att gå på till shoppen eller på restaurangen eller för att gå på toaletten, och de räknas in som besökare. Så att man, ja, man ska inte vara för hård heller vad gäller de liksom digitala besökarna, för att vi inte är helt liksom stringenta vad gäller den fysiska museiupplevelsen heller, utan där kan en person som sagt bara går in för att låna toaletten på Nationalmuseum räknas in som en museibesökare, och då kanske man ändå har tagit större del av konsten om man har tittat på en film eller läst en text på Instagram, tycker jag. Kommer den här siffran öka i nästa års rapport, tror ni? Jag tyckte att det var intressant att i rapporten som du nämner, Anna, så är det ju Wikimedia-visningarna som är majoriteten av siffrorna. Och det är från 19 museum. Medan visningar på sociala medier så kommer de siffrorna från 90 museer. Men de når inte samma antal där. Så att titta lite närmare på var de här kommer ifrån och vad det är för arbete som ligger bakom det skulle vara intressant. Mm.